kör vi igång den här matchen i alla fall. Jag säger mycket varmt välkommen in till Tegera Arena. Det är tredje mötet mellan Leksand och Frölunda. Och Frölunda har lite ändrat lite riktning via skridsko. Väg Nilsson till Karvinen som gör på det här sättet. Och då, ja, då är det inte så mycket ord om. Michelle Karvinen sätter första målet i matchen. Hon var ju matchhjälte här i Tegera Arena senast. Leksand klarade det här numerära underläget. Starkt gjort av från deras del. Men det är inte slut än. Sandberg, och så kommer det ju. Och vem gör det då? Jo, minsann. Felicia Wikner Sienkiewicz gör andra målet för Frölunda. Och ja, efter en målvaktsretur från när Frölunda försöker passa över den över hela isen. Och fem minuter snart kvar. Här kommer det ju! Lidmans härliga, distinkta dragskott och så. Får Karvinen jobba, men titta där! Ja, men vilket mål hon gör, Radova! Efter en misslyckad skott av kapten Karvinen så roffar hon åt sig pucken ganska distinkt och gör sitt första mål för säsongen. Skott utifrån, drimper den in och ja, Lundin är det som är matchhjälte för Frölunda när hon skickar dit